Straffen har gått. Ett mål för de svarta. What up boy? Isar. Beach. Nej men det är väl trevligt. Okej, okay, nu är vi alltså på, vad heter stället? Finchoff. Surfsen. Vi taggar alltså Allstars match imorgon. Ska bli jävligt trevligt. Jo då. Vet du vad vi snackar om? Jag är hattrick. Hallå då. Hallå Bono då. Ja, själv. Fan vad gött det gjorde då. Hallå bara. Länge sen. Du hittar hit. Stämmer bra. Vem är värst utav er? Ja, vad fan tror du? Du. Nej. Du får fyra. Det är lille A. Stämmer. 40-50. Vi har 7 stycken 7-0 i dig. Nej, men. Eller ja, du får till fälten av dem. Men det är rätt. Ja, fan. Två dagens. Ja, fan. Ja, fan. Fan, jag lagt det på. Glömde det där innan. Tjena. Stämmer bra då. Inte. Hur det är. Vilken jävla oskuld. Kolla här. Kolla denna. Han är för fan utrotningshotad. Sällsynt som ett as. Prince. Jag har hittat en oskuld. Det är fan inte varje dag man gör det. Jajamän, en ny. En till. Är de odugliga eller är de snygga? Du får gud att kika själv. Tvarningsfilmar också. Den är desperat. Vad sa du? Är de odugliga eller de funkar? Ja. Vad fan sa du? Jag vill fråga om de är uppe nu om de vaknar. Svarar de, ja, bilen tillbaka. Kom hit, för fan. Vi har bil. 2 kilometer. Nej, han ska inte köra bort. Jo! Så ja, jag är på det. Kör. Hej, gosse. Ja, vi är alltså på väg, eller vi ska dra nu mot Malmö IP. Eller vad säger du, Rolf? Jag ska göra 2 baljor idag och du ska bränna straff idag. Noll, jag ska sätta straff. Får vi straff så tar jag den och då sätter jag den. Ja fan. Fan att jag gör. Ja fan. Ja fan. Ja fan. Ja fan. Ja, bra på det. Juda. Match time. Det är dags. Ja, det är dags mannen. Nu jävla smäller det. 3 baljor idag. Det är dags. Det är dags. Det är dags. Det är dags. Vi är taggade. Jajamän. Ja, vi Ulle. Vi kommer inte ut, vi kommer inte ut, vi kommer inte ut. Det är helt jävla fullt. Här har vi dem. Tjena. Hej Ulle, mycket bra. Jävla kör vi. Vad säger du nu, blir det vinst? Men nej, vi måste göra det i matchen va? Eller? Ja, ja, det måste bli 1-1 i matcherna. Vi förlorar förra, vi ska vinna den. Så nu kör vi. Tjena Ulle. Tjena. Vad bra. Vad sa du? Jag var med i din video. Ja, det är klart. Premier är det som är Ulle och gick. Ulle är king. Ulle är king. Hallå. Kungar du? Kungar. Du är fan bil. Ulle! Blir alla nästa glada? Det är ju mig vid. Jag köper en annan. Ja, det är det. Tja. Så. Snyggt. Jag har inte.
Tja. Tack så mycket. Tjena. Ja visst. Är det någon som känner igen här? Ja, din pappa. Yes. Du kommer nu, jag vet inte vi ska. Du tar och signerar oss. Det är Gid. Det är Gid. Ska jag ta bröst? Här. Ja visst. Tack. Så inga problem. Ja visst. Vem är Gid? Oj, förlåt. Så. Tjena. Tjena Ulle. Ja, bra. Ja, själv. Jo då, för fan. Bra spelat. Tack så mycket. Så, ha bra. Detsamma. Ja, visst. Så, bra. Tack väl. Ja. Tack Ulle. Ja. Ja, bra. Ja, bra. Ja, tjena. Ja, bra med dig. Så länge vi tar en bil kan man knacka om den. Mycket bra. Hallå då. Vad bra med dig? Gött. Tja. Så. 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 Så, varsågod. Ulle, ja? Jag tar bild med dig. Ja, visst. Ja, jag tror jag ska ha varit. Jag tar bild med dig. Ja, jag ska ta den här killen också. Han har väntat länge. Eller kanske skuffa. Det är för den. Så, ja. Ja, visst. Okej, ja, men det spelar ingen roll. Alla får en varsin bild. Så, varsågod. Kan du säga att Filip var bäst? Tjena. Filip. Han är bäst. Det är Gid. Vems var ditt? Ja. När är den på? Nu va? Ja. Okej, vad sa du nu Rasmus om matchen? Alltså, jag är så trött nu, men det var en väldigt rolig match och många mål. Och det var ju en show på många delar av planen. Ja, det var kul. Framförallt mitt mål där i slutet. Ja, visst. Och här har vi min lilla kusin. Pust. Hur känns det nu då? Har du hunnit smälta? Ja. Smälta hela händelsen. Ja, det gick snabbt. Ja. Det gick fort. Tack för inbjudan. Tack för att ni ville vara med. Absolut, detsamma till er. Hoppas att ni tyckte om mitt mål som kommer i repris här. Ja. Och till min hundak för Schwarzenegger! Oh, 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 oh. Prenumerera på AIS Skånska Män. Nu ska vi ta vårt medborgerliga ansvar och gå upp och städa på läktaren. Sköt om här grabbar. Ha det gott. Hallå, ja. Hallå där. Ja, men vi kan vara med. Oh, hallå, ja. Hej. Hallå. Det är Ulle. Hallå, Sanulicious. Jag ska lösa på så många som hej. För enkla bolltapp. Stämmer. Alldeles för enkla bolltapp. Ja. Det var den största jag sett. Ja. Det var kisad. Det var riktigt stor. Tack, Eman. Stabil som fan. Ja, fan. Konditionsträning nästa gång, så vinner vi. Ni behöver en ny målvakt. Lika jobbigt som förra gången. Kolla här. Jag tyckte tre av sist, tror jag. Ja, fan. Det är jobbigt. Men nu ska vi göra det du var taggad på. Dricka öl. Ja, fan. Målvakten måste bytas alltså. Ja, fan. Ja, det var helt kaos. Det var i början när jag orkade. Det var i början när ingen tog kanterna. Ja, jag ser märket. Vilket sand jag har. Vad gör den här? Nu gör den här gruppen. Nej, det är att ni har tagit in en elitspelare bara så ni ska ha en chans. Det är ju elitspelare. Det är så jävla lågt också. Och sen fuska i. Nej, men det var inte straff. Har vi dem? Fin bil på er två. Lillebrorsa. Hur många tycker vi lika? Lika? Ja, du önskar det, ja. Lite lika. Blir vi? Ja, jo, lite. Lite. Jag gör det skoj. Han är lite krulligare än mig bara. Ja. Lite. You fucking what? Yes, alltså tillbaka på hotellrummet efter matchen. Jag är dock faktiskt lite stolt att jag klarar mig utan kramp hela matchen. Och det var fruktansvärt kul att få spela inför alla er.
Som sagt, det var en uppvisningsmatch. Och ni verkar ha tyckt det var fruktansvärt kul, och det gjorde vi också. Så att jag får ta och tacka alla som kom dit. Och antagligen så blir nästa All-Stars-match i Stockholm. Så nu har vi alltså kört i Göteborg och i Malmö. Och det var riktigt, riktigt nice. Sen så får jag ta och tacka pappa, farmor, farfar, Kobe, Nia och Hanna som kom till matchen. Okej, jag har alltså gjort vid mig. Och nu tänker ni säkert, vad har jag gjort vid dig? Du har ju en kofta på dig. Men... glömt jackan hemma. Och vi ska till Köpenhamn och det är ganska kallt ute. Så att jag får helt enkelt bara köra på kofta i Köpenhamn när det är kallt. Jättebra, dra till ett annat land utan jacka. Ska till Köpenhamn? Ja, fuck. Ska bli gud? Ja, fuck. Ja, fuck. Ja, fan att vi ska. Ja, fuck. Ja, fan. Lägenhet, hotellrum, ja, fan. Ja, fan. Klubba och skydd, ja, fan. Ja, fan. Dricker sprid, ja, fan. Alla benen. Tjena benen. Vad tyckte du om matchen igår? Matchen igår tyckte jag var mer speciell än Göteborg. Ja, nu knackar alla på grunden. Ingen menar. Ja, fan. Ja, fan. Ja, fan. Här inne var det kul. Ja, fan. Ja, fan. Oj, ja, fan. Vlog life. Tack för att ni redan mitt liv igår. Polisar. Det är Ossis, vi får inte med den på flyget. Kan du ta den? Ja, det är... det är polisar. Åh, oh, helvete. Det är så ulla. Det är så ulla. Ja, fan. Jag tror det som svin, sa du. Ja, fan. Ja, fan. Vem är det som ringer? Det är någon, du vet den här, eller vad fan heter den, bandana? Den Oskar den? Den Oskar har, den står jägermeister. Ja. Han, killen som gav den till honom. Ja. Det är han som skriver med mig nu. Vem fan är det? Han är dum i huvudet. Nej, men ja. Igår, Allstar match Malmö på Malmö IP. Den var skäg. Inga jävla inzoomningar nu, ditt jävla kille. Nej, jag zoomar ut, jag hade inzoomning. Så den var riktigt bra. Jag tyckte dock, det var något speciellt med första Allstars-matchen. För det var vi i Göteborg. Och det var någonting speciellt med den. Med tanke på att vi träffades mestadels alla FIFA-grabbar för första gången där. Jaså. Och det var bra väder och det var faktiskt fler folk i Göteborg än vad det var i Malmö igår. Men igår, på, när vi spelade matchen, det var roligare att spela för jag höll i 90 minuter. Jag känner samma sak. Det var speciellt i Göteborg, men det var roligt att spela igår, tyckte jag. Ja, fan. Syns jag. Ja, fan. Vi skulle varit utcheckade nu från timen allt sen här. Men det skiter vi i. Vad ska vi göra nu? Safta stenhårt. Ja, fan. Alla andra har ju dratt hem nu och sånt skit. Jag kan ju berätta det med. Vi var ju på KFC igår. Ja. För vi ville ha nattamad i Köpenhamn. Vi går in på KFC, beställer en sån skägelåda typ. Den kostar 200 danska. Åh, fy fan, vad stark det var. Vi åt typ två stycken var. Och det var så inåt helvete starkt. Alltså, aldrig ätit någon starka. Så det gick inte att käka, så vi sket i det. Vi är fucking cool, Heven. Fan, ja, fan. Ja, fan. Ja, fan. Ja, fan. Men än så länge så får jag ta och tacka på några glud. För nu denna videon slud. Så ni får det gid. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi som vanligt i nästa vid. Ja, oh fan. Ha det. Ja, fan. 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 Vad har du nu gjort? Ja, fan.